er allihopa. Idag ska vi faktiskt åka inte så långt ifrån mitt vackra hem här till ett ställe som säljer Cartago eller Malibu Cartago. Vi har inte lyckats att titta på Cartagos serie och bilar tidigare. Så nu ska vi åka ner till Göteborg och kolla in åtminstone en Cartago Malibu, eller Malibu Cartago heter det. Och ni får följa med. Nu åker vi. Då ska vi se, hobby står det. En stor skylt. Det verkar som de har mycket hobby. Husvagnar kanske. Och en Malibu. Fan vad intressant det är. Nu har vi kommit fram till den här husbils- och husvagnsförsäljaren. Och vi får möjlighet att filma här. Och nu har vi hittat en Malibu Cartago och den heter så här. Jag gör som jag brukar göra. Vi börjar i lastutrymmet. Och det här lastutrymmet, det är definitivt det största lastutrymmet jag någonsin har sett. Och den här bilen är 7,20, så det är ingen jättestor bil. Kolla in det här lastutrymmet. Om man tar sina stolar och bord så kan man ju för fasen sitta och fika här när man har plockat ut grejerna. Ja, men det är enormt. Vilket lastutrymme. Ha. Helt otroligt. Jag har inte sett så här stort lastutrymme någon gång. Inte jag heller. Här är värmeutblås. Hela bilen är det vattenburen värme i. Här kommer man åt vattentank. Locket till vattentank. Och locket till någon annan tank. Gråvatten kanske eller någonting annat. Jag vet inte. Och det är dörr till lastutrymmet på bägge sidor. Här är veven till markis. Belysning. Helt fantastiskt. Här är dock inget hyllsystem. Men det kan man sätta här. Ja. Det är bara en platt vägg där med en liten man får göra språng. det själv i sådana fall då. Men vissa bilar har ju integrerat färdigt hyllsystem. Och här finns ju 25 cm där man skulle kunna gjort hyllor. Det kunde varit färdigt kan man tycka. Men det är så jädra bra ändå. Tror jag den här bilen. Vi ska kolla in det nu så får vi se. Jag tror vi går in i bilen för det är ju själva kärnan. Vi har ju, det är inte bara det att lastutrymmet där bak är stort utan det finns några andra lastutrymmen som är fantastiska. Det finns ett från sidan här, nu är den låst så den kan tyvärr inte visa. Men vi har inne i bilen också så du kan komma med här så ska jag visa det. Det här till exempel, det här tycker jag är, och så är det riktigt fina lås också. Man trycker på en knapp så här, känns lite gediget faktiskt. Och så är det en lucka på gångjärn. Om du filmar ner det. Här är ju alltså hur mycket utrymme som helst här. Stort utrymme. Och luckan hålls uppe också. Och luckan är där. Man behöver inte flytta på den och ställa undan eller någonting sånt där. Och här bort igenom är också långt bort igenom här. Så det är ju dubbelgolv. Och här är värmen går förbi där. Den vattenburna värmen och så är det ett litet element där för att hålla varmt. Fantastiskt bra. Det här gillar jag jättemycket. Det är viktigt att kunna ha lastutrymme. Här har ni också lastutrymme. Ett rejält lastutrymme under den lilla soffan. Det här är ju en bil med, vad ska man säga, L-soffa och den går runt så. Under denna dynan så är det en finurlig låda. Jag hoppas jag kan öppna den så. En skolåda. Fantastiskt käckt alltså. Jag gillar det verkligen. Och kollar man ner det så ser man lastutrymmet från andra sidan. Det är ett jättestort lastutrymme där nere. Och det finns en lucka på andra sidan av bilen där man kan titta in där. Så check, lösning. Det här bordet är ju som så många andra bord i husbilar. Man kan alltså skjuva på bordet så att man får gott en plats när man ska in i soffan åt vilket håll du vill. Du kan även skjuta det utåt så här åt vilket håll du vill. Och det är jättekäckt. Det gör ju att man har lättare för att komma in i hörnet om man ska sitta här borta och jobba. Dock kan jag tycka att den här soffan är ju lite liten. Och så är det på många husbilar tyvärr att den här delen är lite kort i sitsen. Så bäst sitter man ju i hörnet här. Men den här bilen är ju utrustad med en liten fåtölj på den sidan också.
det finns så pass mycket utrymme så att den är inte vägen, tycker inte jag. Och drar man bordet längst in här så blir det gott om utrymme här i gången. Det var ganska brett, va? Eller? Ja. Det känns rejält, alltihopa. Det gör ju även att man så att säga får ju köket bakom där, ett rejält kök. Ja, men det här är mer att lägga upp benen på den här lilla biten. Det kan man inte sitta, eller? Nej, man sitter inte så bra Nej, där. man kan inte sitta. Men man kan lägga upp benen. Ja. Här satt man ju jätteskönt. Ganska stort fönster också. Fina gardiner, fin. Spontant känner jag när man sitter och tittar på inredningen i den här bilen att det är, jag skulle säga premium. Det är alltså jättefin klass på faner och belysning och allt sånt där. Fin färg, alltså fin. Ja, jättefin färg. Den är inte kritvit utan den är lite beige. Den är varm. Ja. Det är inte någon kall färg. Så är det lite som skinn på väggen där. Ja. Här bakom så är det ett galler och där sitter ett element så här kommer värme upp från den vattenburna värmen. Nu är det tygklädsel i denna och det vet inte jag hur vi ställer oss till det. Jag gillar ju bilar med skinnklädsel i. Nu var det väldigt fin tygklädsel i den här bilen. Jättefin tygklädsel. Men man satt gott i de här stolarna måste jag säga. Jag satt jättegott i dem. Det är stor skärm. Ja, en rejäl skärm i instrumentet här. Pioneer. Med backkamera och alltihopa där det förmodligen. Rejält. Ja, det är det. Det är fan, det märks alltså. Det är inget glapp överhuvudtaget utan man får verkligen ta i. Grejerna sitter rejält. Om ni tittar på gången och fjädrar och alltihopa. Det här är lite mer kvalitet på detta. Det tycker jag. Definitivt. Jag har ett jäkla bra skåp här framme med. Bra grejer. Det var jättestort. Jäklar. Här har ni också skåp. Bra med skåp. Här är antennkopplingar till olika saker. Här är också skåp och här är expansionskäll förmodligen för den vattenburna värmen sitter här också. Det här är jättestort. Kolla. Mm. Alltså det... Och så är det 3 hyllor i så. Det är en jäkla känsla i det. Eller 4 hyllor menar jag. Man får liksom anstränga sig nästan lite för att öppna dem. Det här också, det är en liten detalj men ack så check grej. Det är det här, vad ska man säga, gardinsystemet som är som man drar runt hela den här kanten så. Och det kan gå bakom stolarna. Och så har man en full insynsskydd. Och även att man så att säga, ja man behåller en del av värmen på insidan bilen. Mot den här kalla framrutan så att säga. Så man dämpar köldeffekten lite grann som kan bli genom att dra detta runt. Det sitter 2 skinnremmar här som håller tvn på plats. Och den här typen av knappar har jag haft i min båt så jag vet precis hur de fungerar. Man bara drar ut dem så och så lossar man dem. Och sen sitter den här med ett fäste så att du kan ta ut tvn så här. Så det är smart. Jäkligt smart. Det är ju ingen stor tv. Det är en liten tv. Och det kan väl i och för sig för en del vara en nackdel. Ingen 30-tummare, det är en liten tv. Så det går inte att ha i den här bilen skulle jag säga. Jag vet inte, jag tror inte det i alla fall. Det här är ju snyggt med Malibu-märket och så. Många fina detaljer med kromer. Här sitter alla knappar. Inte massa digitala man får hålla på och trycka innan man fattar hur det fungerar. Utan här är vanliga knappar. Oj, vad mysigt det blev när du släckte. Det var varmt. Här kan man trivas älskling. Ja, till och med där inne har man fått till 2 små hyllor. Det här är en liten detalj men ack så noga tycker jag. Eller viktigt skulle jag säga. Inte noga, så viktigt. Det är när man kommer in i bilen. Det kanske har regnat ute, man är blöt. Man vet inte riktigt vad man ska göra av kläderna. Då finns det krokar där. Av med jackan som det droppar av, häng den här. Och så slipper man få in
blöta kläder in i bilen. Jag tycker det är lite för lite. Här är i alla fall 2 stycken krokar. På dörren finns också. Här finns också 2 krokar. Det är en bred dörr på denna bilen. En rejäl dörr. Och det är en hydraulkolv på den. Eller inte hydraulkolv, men en kolv. Så gör att det bromsar lite grann. Ja, det här är ju för elen i bilen. Och jag brukar inte göra något speciellt av detta, för jag kan inte detta. Jag vet inte hur det fungerar. Men det sitter där i alla fall. Den sitter bakom, snyggt bakom den här lilla skärmen. Det var inte en sån här digital värsting display som de har i många bilar nu. Men man kanske inte behöver det. Köket. Det är inte så mycket att säga om det. Jag tycker det är nästan till perfekt. Det finns väl några bitar som jag kanske saknar här som de har i andra bilar. Och det är alltså ett system där du drar ut en hel radda med hyllor så här. Det gillar jag. Det är några bilar jag har sett det på. Fantastiskt bra. Men här har man i alla fall löst det med kryddhyllor där. Här är en 3-lågig spis med 2 stycken glasskivor i. 2 små plattor och en lite större. Kan jag tycka är lite fattigt. Det skulle behövt vara en rejält stor gasbrännare. Men det här är bara, den är ju lite mindre den. Här är en glasskiva här. Så att det är lätt att ta av om det skvätter. Vi har myggnät här uppe. Där. Och så har vi mörkläggning här då. Här är ju en täckskiva, eller vad ska man säga, skiva som du även kan lägga i här. Och så får du som en hylla där. Och det här är även en skärbräda då. Det är också smart. Att man liksom kan nyttja det på det viset. Lådor, här är besticklådor och här sitter kontrollerna för gasol och till kylskåp, spis och ugn och alltihopa. Mera styrutrymme. Självstängande lådor. Och här en rejäl. Ett litet fack där och sen rejäl för kastruller. Och här är en lite rolig detalj. Nu ska vi se om jag lyckas med det. Där. Och så kan vi till och med sortera här. Så det är 2 hinkar eller 2 bytter. Så man kan sortera lite. Det är jättesmart. Och den satt så fint på en skenare. Och en rejäl här för grytor också. Sen något som vi använder väldigt mycket i hubben. Det är ugn. Och det är den här bilen utrustad med. Det gillar jag. Det gillar jag jättemycket. Och så belysning här under. Jättesnyggt. Genomgående känns det som att det är lite mer kvalitet på något sätt. Jag tycker det. De här luckorna ska jag inte ta bort. Men de här är fastsatta med karborre. Så jag tror att det är för att komma åt någonting här bakom. Ja, här har vi ju 3 rejäla skåp. Och det här är över pentryt. Här får man in mycket grejer. Även där finns en check kryddhylla. Och här är rymligt. Här är rejält rymligt. När det gäller måtten på den här bilen så kommer ni se det i texten till den här episoden. Och hur stor bilen är och så. Men det är ganska ljus inredning. Men det är ändå inte jätteljust. Plus att det är inte spräckligt. Det är ingen bastupanel. Utan detta är ju någonting som liknar ek. Och det är en snygg faner. Kylskåpet är ett modernt. Digitala knappar. Med ett frysfack inuti. Inte mycket att snacka om. Fresh zone där nere. Och man kan öppna det här från bägge håll. Vilket är i vissa fall smart. Står man här och jobbar så öppnar man från detta hållet. Sitter man i soffan och ska ha en bira, då öppnar man därifrån. Så att det är en väldigt smart lösning. I vissa bilar så är det perfekt. Bilen är 7,20. Den är lite längre än de andra bilarna vi har tittat på. Här är en rejäl garderob. Och det var som vi pratade med säljaren om. Han berättade lite om bilen. Han sa att den här är utrustad med en rejäl garderob. Det är ju lite det som gör avståndet på bilen. Vi säger den här är 20 cm längre. Ja, vad gör man då? Ja, då kan man ju hitta på lite olika saker. Till exempel en rejäl garderob här. Här kan du hänga in mängder med kostymer om du nu skulle vilja göra det. Och så ett fack här nere också. Vill man ha lite avskilt så finns det en dörr här. Och så tar man den dörren så. Och
Då är det en magnetremsa på denna dörren och här. Och så fastnar de i varandra så här. Det är ganska smart. Och nu är jag ju själv här inne och så får Carola vara på utsidan. Så det här blir jättebra. Jag kommer att komma in, älskling. Rejält med space. Jag är ju 1,86 så att det är gott om utrymme. Tycker jag. Här är också 2 krokar man kan hänga morgonrocker. Om man nu ska känna för det. En annan trevlig lösning om vi tittar ner här. Det är ju trappen här. Om man nu vill förlänga sängen här så att det blir en stor säng. Då är det som en hel trapp. Du flyttar hela trappan ut så här helt enkelt. Ja, du drar och ut. så kan man dra ut den här dit. Och så lägger man i nästa dyna här i. Och är det värmeutblåst där nere. Så. Här är också utrymme för att lägga lite prylar. 2 stycken lådor till. Och jag kan inte nog köta om det att det är viktigt att ha utrymmen att lasta i. Då ska vi se hur det är att sitta här. Slår jag huvudet i? Det är en ganska viktig detalj egentligen. Nej, det har långt kvar. Ja, här är gott om plats. Det är jättesnyggt. Lådorna är jättesnygga. Man har ändrat lådorna. Istället för att ha dem 90 grader så här så har man liksom dratt ut dem lite. För att få mera utrymme. Längre in där uppe och så längre ut där nere. Ja, det är ju... Jag gillar det verkligen. Frågan är om man har varit så duktig så man har fått i lite USB-uttag och sånt här också. Ja, här är ett USB-uttag på ena sidan. Varför kan man inte sätta ett på andra sidan också? Det är så konstigt. De här krokarna vet inte jag. Nej, det funderar jag på. Det är något man får ta reda på. Rejäla lådor. Så det är liksom 6 stycken lådor här bak. Och så är det 2 hyllor på varje sida. Så här finns ju gott om plats. Sen har vi ju det här som finns i de flesta bilar också skulle jag säga. Där kan du hänga kläder och kostymer också. Det är ett stort utrymme där. Och här är hyllsystem. Ganska gott om plats. Ja, det är gott om plats där. Det är 2 stora hyllor och så är det även där nere med. Ända ner under På golvet. grund av dubbelgolvet så kan man lägga där nere också. Får du plats? Ja, det får jag. Men den är ju lite kortare på denna sidan. Mm. Fast jag brukar ju ligga på vänster sida så det blir du som får ligga här. Ja, men jag är ju kortare, älskling. Det är inte jättelångt kvar. Nej, men du får plats precis. Ja, jag kan hoppa upp lite grann. Ja. Jo, men du har 10 cm till överst där uppe och 10 där nere. Så ungefär Ja, man får 20 inte vara, centimeter. man får inte vara det kan inte vara 2 karlar som sover här, eller? Inte långa i alla fall. Nej. Det är jäkla snyggt det här. Alltså tycker jag fast vad snyggt det är. Mm. Det är ju en toalett med kombinerad dusch. Och den är ju ganska enkel vill jag väl påstå, den här duschkabinen. Det är dörrar man svänger runt. Så. Nu är det som det brukar vara. Mm. Och så drar man ut de 2. Ja, det måste Tar vara den stort. andra dörren. Och så går man in och ställer sig. Och så stänger man dörren helt enkelt. Så här. Har du utrymme att tvätta dig då? Ja, det har jag. Det ser ut som du ska teleportera bort dig någonstans. Ja, det är inte jättestort, det är det inte. Det kan jag inte påstå. Men det funkar. Här är 2 fack för att ställa schampoflaskor. De är ju inte speciellt höga så jag vet inte om schampoflaskan står kvar där när man kör faktiskt som man ska välja. Det kan jag tycka är ett litet minus ibland. Jag tycker inte det var den bästa lösningen. Nej, men det funkar ju. Ja. Ja, man duschar inte så Det är jäkla mycket ofta. mer plats för dig. Ja, man duschar ju inte så jäkla ofta i bil. Nej, där kan du inte ställa schampo. Men det finns ju skåp. Men Ja, men man vill att schampo ska kunna stå där hela tiden. Man vill inte ställa en blöt schampoflaska tillsammans med parfymflaska. Det tycker jag är dåligt. älskling, man kan inte få allt. En sak som jag tycker är lite lustigt det är att det är lås från det hållet.
Ja, det kan man fundera på. Är det när man stänger med de här två som man ska kunna låsa här utifrån? Men det borde ju vara från det hållet. Jag fattar inte det riktigt. Men man kan stå här och öppna dörren. Och här är en stopp här så att dörren inte slår emot någonstans och gör märken. Eller att det blir märken i dörren. Det är ju bra. Här är ju en plastmodul. Den här tror jag har hängt med väldigt länge på Kartavos-sidan. Jag tycker jag känner igen den på äldre bilar också. Det gör väl inget speciellt i och för sig. Här är 3 stycken hyllor som man kan ha prylar i. Och det är ju käckt. Med de 3. Rejäl spegel. Här ser man ju verkligen vad man behöver se. Här är ett 230-uttag och strömbrytare för belysning. Här är dock inget sånt där trevligt litet infällt montage för toarullen utan den hamnar där. Ventilation, toaletten. Det här är en lite rolig detalj som följer med. Funkar inte den här? Klart. Jo, där fick vi upp det. Ja, inget stort skåp. Ett litet skåp. Så handduksförvaring här inne. Här finns ett skåp också kan vi kolla på. Men väldigt mycket speglar alltså. Herregud. Här är det så man kan hänga handdukar. Det är ju käckt. Där är ju mera plats för att liksom. Där kan man ju lägga lite handdukar och grejer. Det var ju faktiskt gott om plats. Så det tillsammans med det och det så är det ju rätt så mycket skåpsyta här. Det tycker jag. Så toaletten helt okej. Inget över sig men helt okej. De ser hur det blir när man stänger igen här inifrån så. Ja, det blir som ett sovrum om man säger så. Känns ganska gediget faktiskt det mesta när man tar i det. Det är inte lika mycket klonk som det är i en del andra bilar. Lådorna är ju fantastiska. De gångerna är ju, herregud, det glappar inte någonting. Då kan jag tycka att när man är så moderna bilar, varför prioriterar man inte USB-uttag? Jag menar fan så vi laddar allting med USB idag. Det är ju mobiler, plattor, dator till och med och allt möjligt, lampor, fläktar. Jag menar åker vi söderöver och det är varmt på sommaren så har vi massa USB-fläktar och grejer. Man vill kunna ladda det. Du till och med driver USB-fläktar idag. Inte bara med batteri utan du trycker in dem i en USB-kontakt och så kan fläkten stå och driva dig. Jag menar när du ska gå och lägga dig och sova så kanske du vill ha en USB-fläkt som blåser på dig och koppla in den. Men det finns ju ingenting. Ett uttag finns det här. Några bilar har varit där har haft fler USB-uttag. Till och med USB-C på piloten. Men det är en liten bit kanske i det hela. Här är en vanlig lucka i taket. Med myggnätsskydd och mörkläggningsskydd. Och det är likadant. Myggnät och mörkläggning på alla rutor. Vad sa du? Här kan man öppna. Den är inte så stor men den är där. Öppningsbar taklucka. Det är 4 takluckor. Ja, vi har en här ovanför köket. Vilket är väldigt bra. Den sitter ganska bra där. Och så öppnar man en ruta. När man lagar mat så får man ett självdrag rätt igenom det. Så att det är väl smart. Nej men jag måste säga första intrycket är ju jättetrevlig bil. Det tycker jag. Det är mycket som jag gillar. Framförallt så vill jag nog säga. Framförallt så är det lite premiumkänsla. Kvalitet. Snyggt sammansatt. Det känns på en gång när man kliver in. Det är lite som jag pratar gärna gott om Hymer. För jag känner likadant när man går in i en Hymer. Att det andas lite premium och det gör det i denna bilen också. Vad jag framförallt gillar i denna bilen som är lite längre då. Den är ju faktiskt 20 cm längre än de bilarna vi har tänkt. Vi har ju tänkt oss 7 meter. Kanske någon centimeter. Nu är denna 7,20. Men det som är trevligt med den här bilen det är ju att den har ett enormt lastutrymme.
Man behöver inte fundera där. Nu har jag inte tittat på vikter och så på denna bilen. Hur mycket man får lasta och så. Men vilket lastutrymme. Och även inne här i bilen. Att kunna ha så mycket lastutrymme under golvet här gör ju att man behöver inte springa bak och leta efter det viktigaste. Utan det har man redan här inne. Vattenflaskor, en back öl, dricka, konserver, torrfoder. Ja, allt sånt där som man inte vill trycka in i hyllor för det bara tar massa plats. Det kan du ha nere i golvet där. Det blir perfekt. Eller vad du nu vill ha. Du har ett jättestort lastutrymme där bak där man kan ha verktyg och cyklar och du kan ha den extra kylboxen där bak. Du kan ha allting där bak. En annan grej som jag gillar på de här bilarna det är att golvet är flushat hela vägen. Det är inget upp och ner någonstans utan det är ett golv som är rakt i hela bilen. Det är en jäkla fördel. Vad är ditt intryck? Jag skulle lätt kunna köpa han nu om jag hade pengarna i fickan. Alltså, Jajamän. det känns så. Nej, jag vill ha en lite större motor kanske. Men annars hade jag kunnat gjort. Den är för stor. Men den här tycker jag, det här är wowy tycker jag. Wow-känsla i. Ja. Den tycker jag är jättefin. Det är första gången du säger. Det är första gången jag känner. Ja, känns kanon. Ja. Kul. Häftigt. Kul att ni hänger med förresten. Är locket? Så. Nej, det var inte det. Smart du. Då ska man lägga dem i varandra med så tar de ingen plats alltså. Nej, just det. Och så drar man upp den. Ja, att det funkar. Ja. Man tänker att det skulle bli för varmt men det blir det ju inte. Nej, men det finns ju såna här formar du bakar sockerkaka i ugnen också. En stickpanna. Nu är det fina kaffe. Här är det massa sådana här. Ja. Ja, ganska fin kaffe. Ja. Det var massa prylar. Det här gillar jag. Det är välsorterat. Med reservdelar och massa roliga grejer man kan tänka sig behöva. Jag menar det här ligger ju lägligt i närheten av E45 så det är ju lätt att köra in när man åker norrut. Fan så var mycket grejer de hade det. Är det en mugg för mig? Hobbydekaler hade de med. Om jag behöver byta... Den här kan jag ha. Ja. Den här muggen kan jag ha. När du köpte din den förra. Camping Queen. Ja. Fin. Kolla här har de lite sådana här kolvar och grejer. Det står en stor Franka. Får jag plats på längden in här tror du? Bengt husvagnar och Tim hette han som hjälpte oss. Trevlig kille. Vad sa du? Tror du jag får plats på längden här? Ja, det går säkert. Fattas fönster.